Hej Eskilstuna-bor, mitt namn är Nina. Och jag ska guida er ikväll här på Sundbyholms travbana. Det är en fantastiskt fin kväll. Det är sol och det är varmt. Och det är trav, natttrav och det är E-Type. Och det är, ja, härligt. Och nu ska vi in och spela. Klockan är några minuter i 8. Det första travet, första travloppet går nu. Så häng med in. Hej. Hej. Vill du hjälpa mig här lite? Ja. Vad är det viktigaste man ska tänka på? Det viktigaste att tänka på, ja, om man vill spela vinnare bara ett lopp, så är det ju dels att titta på hur hästarna ser ut och känna att den hästen fastnar jag för. Ja. Och även titta då i programmet hur hästen har gått, sprungit tidigare lopp. Mm. Och även då de fem senaste starterna, hur hästen har sprungit. Just det. Eller måste jag ta två hästar i varje lopp om jag ska köra V5? Om du spelar V5 så är det ju då den här bongen som du fyller i. Mm. Och väljer helt och hållet hur många hästar i varje lopp du vill ha. Och gångrar då antalet hästar i varje lopp. Och hur mycket kostar det sen? Varje rad kostar 1 krona. Gör det. Och då är det beroende på, om du tar 3 hästar i första och sen 2 hästar i andra, då är du uppe i 6 kronor. Och sen tar du i tredje 2 hästar, då är du uppe i 12. Fjärde tar du 1 häst, då är du fortfarande uppe i 12. Och sen i sista tar du 4 hästar. Då blir det 48 kronor. Mm. Här har vi vinstraden nu. Hej, ursäkta. Har du spelat? Ja, tyvärr. Okej, du har inte vunnit någonting. Nej. Ni ser inbitna ut. Ursäkta. Ni ser inbitna ut här. Är det en? Nej. Okej. Okay. Nej, de vill inte vara med på bild. Gå vidare. Hej. Har du spelat? Nej. Okej, ingen vinnare, inte ens en spelare. Det blir någon vinst då? Ja, annars skulle man inte spela. Lite jag är. Vem vinner nästa lopp? Vad har jag? 8. 8. 8 vinner? Spirituellt. Okej, vi behöver en vinnare. Det måste finnas en vinnare. Du ser ut som en gambler. Nej. Okej. Hej. Hej. Är du en potentiell vinnare? Ja, det får vi hoppas. Har du satsat nu? Ja, det har jag gjort. Så att, jag hoppas jag på vinst här. Vilken häst satsar du på? 3 och 9. 3 och 9. Okej. Okay. Håller vi tummarna? Ja, tack. Hej då. Hej du. Hej. Är du en inbiten spelare? Nej. Det jag skulle fråga dig var egentligen, är det E-Type du är här för eller är det hästarna? Nej, med hästarna. Med hästarna. Men du har inte spelat hittills ikväll? Hästarna med? Ja. Jo, ett par gånger. Okay. Men ingen vinst? Jo då. En vinst? Ja. Här har vi vinnaren! Jag har letat efter en vinnare. Ja. Ja, okej. Okay. 11. 11? Okej, okay, bra. Härligt. Grattis. Together we're a dream team, full steam all the way across the land. We gotta stop the landslide, coming up together, ring is here and the reckoning.
Eskilstuna? Nej, vi åkte hit, vet du, vi hörde att det skulle vara så hästar. Och... Så vi åkte hit och kollade lite. Är det första gången du är här? Ja, det är första gången. Vad var det som lockade mest? Nej, det var ju att de tjatade så inåt helvete. Okej. Och de ville spela på hästar eller så E-Type, de som tjatade? Ja, det var lite både och, vet du. Men det var rätt roligt det här. Jag åker kanske hit en gång till. Se vad glad man är här på Sundbyholms travbana. Det var väl bra, lugnt, städat, mycket folk. Mycket barn. Ja, mycket barn var det faktiskt. Så det var väl det som var lite besvärligt med ungarna som stod längst fram. Eller besvärligt med att de kan bli klämda. Ja, men det var lugnt. Nej, det var lugnt. Det gick bra. Var det din idé att E-Type skulle spela här? Min idé med E-Type var det väl inte, men att det här har ju vuxit fram att du ska kunna göra något bättre. Av ett sånt här, vi har kört Natra tidigare här, men inte med de här som är såna här artister. Utan det här är vuxit fram det efterhand här. Men känner du dig nöjd med resultatet där ikväll? Ja, vi känner oss otroligt nöjda med det här.
tycker väl lyfter fram Sundbyholmsramen på ett bra sätt här. Det tycker jag.